Ett soligt Sergels torg i centrala Stockholm för en timme sedan alltså, där det hölls en tyst minut för Tim Bergling Avicii. Vi ska till Sergels torg nu. Vi går tillbaka dit till vår reporter Elaf Ali som finns med oss. Elaf, fans har dröjt sig kvar på platsen nu efter att den här minnesstunden har avslutats. Berätta, vad är det du har upplevt där? Ja, Malin, här på Sergels torg idag så har det ju senaste timmen varit en minnesmanifestation till minne av Avicii som gick bort igår. Det har varit över 1000 människor här som har, i början var det väldigt spänd stämning och sedan så började alla dansa och hoppa och minnas honom. Det har hållits tal på scen där olika personer har berättat vad Avicii har betytt för dem. Och mycket media har såklart också varit på plats. Nu står du tillsammans med några av Aviciis fans, eller hur? Precis. Med mig så har jag Carl och Fredrik, två fans till Avicii. Varför kom ni hit idag? För att visa vår respekt. Han har ju varit en stor del av oss, vår uppväxt och ja, partande och festande i, ja, så länge vi kan minnas. Mm, samma här. Han har varit en stor idol för många tror jag och för mig också. Hur reagerade ni när ni fick beskedet igår att han hade gått bort? Ytterst förvånad och väldigt ledsen. Han var ju en extrem talang. Ja, jag vet inte vad mer jag kan säga. Jag fick beskedet av min mamma och jag blev först blev väldigt chockad, måste jag säga. Jag förstod faktiskt inte riktigt vad som hade hänt riktigt. Och jag vet fortfarande inte vad som har hänt faktiskt. Ja, det var bara chock och nu börjar jag väl sjunka in lite kanske. Men det är väldigt tråkigt. Vad skulle du säga att Avicii har betytt för dig? Alltså jag känner inte honom personligen så, men hans musik har betytt mycket för mig. Och ja, det är svårt att säga hur mycket det har betytt så, men ja, jag har lyssnat på väldigt många av hans låtar och ja, en stor idol. Vad han betytt för mig? Ja, som sagt, han har varit hela uppväxten. Alltså jag minns det sen första festen. Jag gick på och så spelade han Levels, eller spelades Levels, och det var ju liksom, det var ny musiksmak också. Det var, han var ju den som startade house i princip, så väldigt stort. Finns det någon låt som har betytt extra mycket? Som... Då är det nog Levels ändå. Som sagt, första festerna, alltså det var något nytt liksom när jag växte upp. Så den betyder väldigt mycket för min uppväxt. Och för dig? Jag har svårt att säga en låt, men om jag ska säga en låt så är det Wake Me Up. Och varför just den? Jag tycker den är jävligt bra, faktiskt. Hur skulle ni beskriva honom som artist? Oj. Alltså, någon som gjorde något nytt. Alltså, han gick emot vad som var inne just då och gjorde sin egna grej. Och det blev ju väldigt populärt. Vilket han minst sagt förtjänade. Så unik, nytänkande. Ja. Och slutligen, har ni något speciellt minne som ni vill dela mer av? Alltså jag tänker bara tillbaka till de där första festerna när man hoppar omkring till Levels och man är 12-13 år. Och, ja. Och du, Fredrik? Det var en speciell händelse. När min brorsa satt vid datorn och så lyssnade han på Levels på YouTube då. Och sen var ah, Fredrik, du måste lyssna på det här är skitbra. Och så bara, går jag och sätter mig där och så sätter jag på mig hörlurarna såhär. Så bara, vad hör du där liksom? Bara, ja, det var helt sjukt. Jag lyssnade på en 50 gånger med högsta volym. Ja. Tack så jättemycket för att ni ville vara med. Ja, Malin, som du sa så har manifestationen nu avslutats och folk har lämnat Sergels torg.
Och tillbaka till dig i studion. Tack för det, Elaf Ali, vår reporter på plats på Sergels torg, alltså, där hon precis pratade med två personer som har berörts av Avicii, där han och hans musik har betytt mycket. Och nu så ska vi ner till Sergels torg där det alltså kommer att hållas en minnesstund. Det kommer att vara en tyst minut till minne av superstjärnan, musikproducenten Avicii. Elaf Ali, vår reporter, finns med oss på plats. Elaf, hur är stämningen nere på Sergels torg nu? Ja, Malin, jag står här på Sergels torg i Stockholm och jag skulle säga att det är uppemot 800 personer som har samlats runt om torget. Jag skulle säga att stämningen är ganska spänd och förväntansfull. Det kommer äga rum en minnesstund och en mini-hyllningskonsert kan man säga för Tim Bergling, mer känd som Avicii. Och det är två killar som har dragit igång den här minnesstunden. Det är Sean Moreno och Arman Quintikas. Välkomna hit. Varför gör ni det här? Ja, vi gör det för att efter vi tyckte det var väldigt sorgligt över det som hände igår. Och vi ville hedra honom på bästa sätt. Och det är därför vi står här idag på kort varsel och försökt skapa något så snabbt vi kan för att alla ska kunna sörja Avicii. Vad betyder Avicii för er? Väldigt mycket. Vi har växt upp med hans musik i lurarna. Liksom. Det har bara gått på repeat hela tiden. Eftersom att vi jobbar nattklubb båda två så spelas klubbarna, hans musik på klubbarna under alla kvällar. Så att otroligt mycket. Precis som för hela svenska folket. Har ni något minne till Avicii som ni kan berätta mer om? Ja, de bästa minnena har ju varit när man var yngre i gymnasiet på hemmafesterna. Det var där allt började med hans musik. Och sen så när man blev äldre så har det ju kommit med på nattklubben och så vidare ute. Men jag tror vi alla har något minne med som involverar hans musik. Har du något speciellt minne som du kan berätta om? Ja, faktiskt. Summerburst 2015. Jag var inte 18 då, så jag fick inte komma in. Men jag stod utanför med min dåvarande flickvän och min bästa kompis. Och så lyssnade vi på Avicii. Nu klockan 4 så kommer det vara en tyst minut. Efter det, vad har vi förväntat oss här på Sergels torg idag? Vad kommer hända? Ja, man kan förvänta sig lite musik av honom, det bästa han har gjort. Och även lite hyllningstal från våra vänner och vi fans av honom. Så, ja. Och slutligen, varför tycker ni att det är så viktigt att anordna den här hyllningssamlingen för Avicii? Vi tänkte att behovet finns. Så att vi gjorde det endast för att vi är hans fans och vill hylla honom. Och ni ser ju själva, det är väldigt mycket folk här. Tack så mycket. Ja, Malin, alldeles strax så drar det här igång. Klockan 4 då, en tyst minut. Och det samlas på med ännu mer folk här på Sergels torg. Tillbaka till dig i studion. Tack för det, Elaf, som alltså finns med oss från Sergels torg. Och vi kommer givetvis under den här sändningen att komma tillbaka till den här platsen där det med kort varsel har styrts upp en minnesceremoni för Avicii, för Tim Bergling som alltså igår gick bort 28. Ja, och nu så ska vi ha med oss vår reporter Elaf Ali som finns med oss på Sergels torg. Och Elaf, nu står du tillsammans med några av Aviciis fans. Precis, Malin. Folket fortsätter att komma in till Sergels torg. Och jag har hittat 3 stycken 17-åriga fans till Avicii. Det är Therese, Clara och Lovisa. Varför har ni kommit hit idag?
Dels vill jag ju minnas och hedra Avicii, i och med att han har betytt väldigt mycket för mig och så här för hela världen. Och sen är det också en väldigt stor chock att han har dött. Så att, en väldigt fin stund att komma hit. Och när du säger att han har betytt mycket, på vilket sätt menar du då? Han har fått så här, alltså ett namn för Sverige lite utomlands. Han har visat att vi också kan liksom, göra bra musik. Och sen har jag även lyssnat till hans musik väldigt mycket. Det har väl betytt mycket på olika sätt. Varför är ni här idag? Ja, men för att hedra Avicii och för att man alla har en stark relation till honom och hans låtar och verkligen kan relatera. Och det är mycket känslor och vi vill vara här för att hedra hans minne. För det är förskräckligt. Har du något speciellt personligt minne till Avicii? Inte vad jag kan tänka på, men jag har alltid lyssnat på hans låtar och i olika stunder och jag kan inte komma på något specifikt minne. Men... Hur reagerade du när du fick höra beskedet igår? Jag blev jättechockad. Jag trodde nästan att det var typ ett skämt först. Jag var ung och det var väldigt chockad. Jag hade precis på hans dokumentär bara en dag sen. Då kände man som en chock för att det kändes inte som att det är sant. Han är bara 28 år och det är liksom... Hur känns det idag när det har kanske lagt sig lite? Nej, men det känns fortfarande inte liksom att det är sant. För det känns som att han kommer fortsätta släppa nya låtar och liksom allt finnas här. För han har liksom funnits under hela liksom ens tonårstid. Och, Finns det någon låt av hans låtar som har betytt extra mycket? Dels typ Gonna Love You, som jag fick knippa med sommaren väldigt mycket. I och med att jag lyssnade på den då. Och sen har jag även bott utomlands, så Somewhere in Stockholm har varit en låt som har så här, fått mig att längta hem lite och fått en så här, hemmakänsla. Men sen generellt, han har ju format så här, house med festlåtar. Alla låtar är väldigt härliga. Liksom. Har du någon låt som har betytt extra mycket? Jag gillar Lonely Together. Den är ju ganska ny, men jag gillar den väldigt mycket. Och Gonna Love You också, de jag gillar mest. Varför just de två? Jag vet inte, jag tycker mer bara, de är ju härliga att lyssna på. Man kan lyssna på dem lite när som, typ. Hur skulle ni beskriva Avicii som artist? Han verkar vara en så himla ödmjuk person och liksom ändå, även fast han är så himla stor över hela världen, så verkar han vara så jordnära och liksom inte vilja ha för mycket uppmärksamhet. Och han är ju som sagt en introvert person och han verkar liksom vilja vara det och stor stark person. Tack så mycket. Ja, som sagt, det där var några fans som har tagit sig hit idag till Sergels torg för att hedra Avicii och vi kommer fortsätta vara kvar här. Tillbaka till dig, Malin. Tack för det, Elaf. Och ja, vi såg på störningen på bilden där. Hur många det är som har samlats på Sergels torg. Det är många mobiltelefoner uppkopplade, men vi ber förstås om ursäkt för den dåliga bildkvaliteten i den där intervjun.